Jag har en YouTube-kanal där jag intervjuar fotboll och hockeyspelare. Så, då kör jag. Absolut. Fast det var roligt att man fick till detta och det getintaget. Välkommen. Det tog en lilla tid att försöka ordna, för jag har ju rubbat i detta själv. Men det gjorde du bra. Ja, det blev roligt. Då skriver jag, BK Häcken grundades 2 augusti, det var för 83 år sedan. Sen, kan du berätta lite för de andra, vem du är typ med Häcken och hur länge du har varit på Häcken? Absolut. Jag heter Sandra. Vill du att jag ska kolla på dig eller i kameran förresten? Kameran. Jag heter Sandra. Jag är 39. Är från Backa. Och bor fortfarande i Kville. Jag spelade mycket fotboll själv när jag var liten, typ låg mellanstadiet, och sen blev det tråkigt. Sen dess har jag typ inte rört en fotboll. Och sen blev jag meddragen, jag har varit på fotboll och sånt tidigare med kompisar och sådär. Men det var inte förrän, jag tror att det var 2015, så drog min kompis Diego med mig på match, och sen dagen efter så köpte jag årskort, och sen dess har jag haft årskort. Alltså, på G. Ja. På G? Ja. Men så då har du varit på det väldigt länge? Det börjar bli några år nu i alla fall. Ja. Jag har alltid känt mig så ung i supportervärlden, men det börjar ticka på. Ja. Men var du en av de första? Ja. Så det är du som har gjort så det blir mer och mer. När jag började gå var det ju inte. Vi har ju sett nu, det sprids lite videor och sånt där från den tiden, 2016 ungefär, när jag började gå. Det var väldigt så här tomt och luftigt på G. Det var inte så. Det var verkligen inget trångt ställe att stå på. Men det har alltid varit lika kul, och det är väldigt så här, ja, men familjärt, och jag kan gå dit själv, och så hejar jag ändå på 30, 40, 50 pers som jag känner liksom. Så man är aldrig ensam även om man. Men nu är det ju en del bullar. Nu är det en hel del människor. Hur kan du säga att du blev Häckens supporter? Det har jag varit inne på. Ja, jag blev medbjuden som sagt. Och eftersom jag är från Backa och Hisingen, så jag har det liksom bara blivit naturligt. Jag har varit på en del Gais-matcher och sånt tidigare. Men hejade du på då när du var liten? Nej, jag hejade inte på något lag när jag var liten. Däremot så hade jag några i rad som var Gaisare, så då blev det liksom naturligt att ibland gick jag med dem på fotboll och så. Men då fastnade jag mest i Ottobaren i halvlek och kom aldrig in igen i andra halvlek. Ja, Ottobaren, det var baren som hette. Ja, exakt, det var inte roligt att kolla på fotboll och sen så. Men nu går jag så ofta jag kan. Nu när det är så många som du har med dig också, som du känner. Precis. Nu när ni är stora Häckens supportrar, antar jag att ni är, för jag har gjort det så ifall det skulle komma fler, att jag skriver alla. Nu när ni är stora Häckens supportrar, antar jag att ni är på alla matcher. Det är vi. Det är ju, alltså, bortareseföljet har ju blivit, det har också vuxit mycket. Liksom, oftast då, min första bortamatch, då var det väl en buss som åkte. Men nu är det ju alltid åtminstone 2 eller 3 bussar, och väldigt många som åker på egen hand. För getingarna styr ju bussar, och sen så, men det är ju många som åker
på egen hand också med minibussar och personbilar och allt möjligt liksom. Så det brukar, det artar sig på bortaresor också. Och på hemmamatcherna är det ju enormt mycket folk. Då är det alltid folk här då. Ja, precis. Vi är alltid öppet på Getingtorget i samband med match. Ofta så är det före, ibland kan det vara lite efter också beroende på om det är det bortamatch till exempel, så är ju mycket folk på Whoopsy och kolla på matchen, och då kan man ha öppet lite grann efteråt också om folk vill komma hit och köpa merch till exempel. Och på när supporterbussarna kommer, då stannar de här nere då? Ja, precis. Tidigare gick de ju från vallen. Nu går de här borta, antingen på baksidan beroende på hur många bussar det är, eller på den liksom på andra sidan torget då. Men det är också en fördel, för då kan vi vara här och preppa som när vi skulle in till borta derby till exempel. Ullevi. Ja, precis. Då gick det ju, då stod vi här och gjorde halvspecial innan och hade cykelaktion och lite grejer, ansiktsmålning och så. Cykelaktion? Ja, det var Bicicleta som var här då. Vad menar du då? Det är en kille som renoverar cyklar och så. Ah. Och sen så auktionerade han ut dem. Så då stod han här ute på torget och så satt folk inne på Opsis uteservering och här bakom vid grillen. Var det fast lite cyklar? Ja, då sålde han av. Det var alla möjliga cyklar. En liten minicykel, barncykel, står här nere som Robin Hed köpte in av någon anledning. Ja. Och sen... Så det var en del barncyklar och det var vuxencyklar, både mountainbikes och lite äldre så här, som han har renoverat och så auktionerade ut. Och sen så fick Getingtorget pengarna. Ja. Men alltså då är det ganska mycket och mycket saker jag håller koll på innan matchen. Ja, det är det. Ja. Vi behöver vara ett par personer här innan. Och liksom greja med allting, för några måste sälja och finnas tillgängliga för frågor och sånt. Och några måste, om vi har grillning så går det ett par personer där. Sådär. Det är alltid du och Robin typ så här. Både jag och Robin brukar vara här nu. Och sen så är det jättemånga, dels från styrelsen men även från en grupp som vi kallar Getingtorgets aktiva supportrar, som är med och till exempel grillar och ja, men styr upp så här, håller öppet, håller i flaggverkstad och såna här saker. Så vi är ett stort gäng som samarbetar med allt möjligt. Vi får ju liksom hjälp från Jonte och Freddan på... Ja, tryckeri. Ja, precis, som kommer hit ibland och stöttar och... med maten framförallt. Och det är guld värt. Ja, Freddan, ja, han har ju hjälpt med mycket. Ja, det har han. De är många. Ja. Guldhjärtan som har varit med och hjälpt till och stöttat. Ja. Och gör det fortfarande. Ja. För Freddan på tryckeriet på Kipa, han har ju väldigt, väldigt mycket att göra, trycker upp kläder hela tiden. Ja, verkligen. Nu när ni är ni som är på alla matcher, hur tycker ni utvecklingen har varit med publiken i allt på arenan i alla år, hur har utvecklingen varit? Det är till det mesta bra och positivt. Det är alltid positivt att vi har så mycket supportrar som kommer in hela tiden liksom. Det älskar vi. Däremot finns det vissa, om jag ska tala från mig själv, som har lite problem med folksamlingar och sånt i vissa perioder i mitt liv, så har jag fått börja förflytta mig från
bakom kapo till allra längst upp med väggen för att ha lite frihet och lite så här, kunna röra mig när jag vill och inte ha massa folk bakom mig. Men det funkar alldeles utmärkt det också. Så att, men vadå, alltså det är folk som har tagit en plats där? Nej, men, ja, men det har ju blivit så mycket folk på läktaren nu på G. Så att det är så trångt så att man måste liksom... Orkar man inte stå mitt i det här trånga med hur mycket människor som helst så men, behöver man så här backa lite. Ni får väl säga till att de bygger lite. Ja, jag var på klubbmötet senast igår och då pratade vi lite om hur det ska ske i framtiden och sådär. För vi behöver ju större plats nu. Framförallt ståplats växer ju enormt, märker man ju. Men överlag tycker jag att Bravida är helt okej. Jag hann gå på en match tror jag på vallen, men däremot har jag sprungit runt på friidrottsdagar och sånt på vallen och det saknar man ju. Jag gillar den gamla arenan. Men trodde att de kommer hitta något eller någon lösning på det? Ja men det tror jag. Mm. Det tror jag absolut. Det kommer behövas byggas ut och det vet ju alla. Precis. Det vet ju även Bookie också. Precis. Ja. Så att när det kommer ske är en annan fråga, men det lär hända i framtiden. Ja. Men jag gillar, det finns vissa, vi saknar en ordentlig bar till exempel. Ja. Godare öl. Men där finns ju på en del sidan. Ja, men inte på match. Ja, på match. Ni får väl säga till dem. Ja, det är inte de. Vi har dratt i de trådarna vi kan med de som har något att säga till om det. Så vi bara hoppas på att det är... Vi hade ju en gammal bar mot bortaklacken tidigare. Ja. Som var fantastisk. Jättelånga köer, men det fanns öl och det var trevligt. Ja. Något sånt saknar vi, det vet jag att det är många gör. Ni får väl se till att starta något här då och kanske. Vi i Getingtorget är alkoholfritt. Så då måste vi ha massa tillstånd och grejer och det är så här. Och då just också, vi har valt att ha det alkoholfritt för att det ska vara välkomnande både för vuxna och barn. Så vi får helt enkelt gå till Whoopsy bredvid eller dricka folköl på arenan. Så man kan säga att ni tycker ändå att det är tråkigt men ändå inte. Ja. Alltså det är vad det är. Ja. Men det är ändå okej. Mm. Det är ändå fotbollen vi är där för faktiskt. Ja. Alla flaggor och banderoller, hur ofta gör ni det? Det är ju framförallt Bandera som gör tyfon och banderoller och sådär. Men sen så har vi ju som sagt flaggverkstad här på Getingtorget ibland. Och då kommer det privatpersoner hit, alla möjliga supportrar, barn och vuxna som gör sina egna flaggor och sånt. Som de sen kan ta med på match då. Men det stora tifot står ju Banderas för. Men det är också Jens till exempel från Banderas som hjälper till med flaggverkstaden för det är han som är proffset. Så kan gör det här ute? Vi kan ha kört här inne, vi har en stor matta som vi rullar ut för att spraya. Och så är det flaggor över hela golven. Men de snygga som är på arenorna längs med. Det är Bandera som gör dem. Ja, men de har man ju sett hela tiden. Jajamän. Vi har en tifohink till Banderas här också som står på Getingtorget. Och där har vi ju... Man kan lägga lite skrammel om man har i fickorna. Så går det direkt till tifot. Ja, det finns många coola tifor man kan göra. Verkligen. Det är kul med tifo. Ja, det är roligt. Hoppas att det blir några stöjer framöver. Kan du förklara hur ser en matchdag ut för er borta och hemma då?
hemma, då säger jag att matchen börjar klockan 3. Gör de ju sällan numera. Men då öppnar vi på klockan... På söndag börjar den halsen. Ja, precis. Säg en söndag. Vi kan ta nu på söndag då. Ja. Då kommer vi, jag kommer inte ihåg vilken tid vi har sagt, men då brukar vi öppna ja, men då kanske vi öppnar klockan 2. Ställer upp dörrarna här. Och sen kommer folk och går. Det kommer vara en del som sitter och spelar FIFA och några spelar fotboll och några köper merch. Och sen kommer vi, vad jag vet, inte ha någon grillning på söndag. Jag är osäker på det. För grejen, innan vi går vidare, så vill jag bara säga att jag kommer inte släppa det här avsnittet innan söndag. Nej. Men det är bara så de vet. Ja, precis. Precis. Men då kan det vara korvgrillning till exempel. Då brukar vi starta igång vid 2 då, säger vi. Och så grillar vi korv här ute på utsidan. Kanske ha någon mer aktivitet. Det står alltid en hink med så här gatukriter så man kan måla ute på plattorna här på torget. Det brukar främst vara barn som gör det, men man kan greja lite med sånt. Och sen så är det många som sitter på Whoopsie och så pratar de om, någon kommer in hit och har köpt en tröja och så går de tillbaka till Whoopsie och så bara, jag har köpt den här. Kommer nästa person och bara, jag såg att den tröjan finns här, den vill jag också ha. Och så blir det lite spring fram och tillbaka. Och så sitter vi här och håller låda och säljer läsk. Är du ansvarig för läsken? Nej, vi brukar alltid vara i alla fall 2 stycken ansvariga här, 1 eller 2. Grillar vi så är vi kanske 5. Men då hänger vi här till ungefär en timme innan avspark. Och umgås och fixar och donar, hänger lite klibbor med varandra, precis vad man vill. Och sen så förhoppningsvis så går vi i gemensam marsch till Bravida. Hur många trodde att hur många brukar det vara här? Det kan vara allt från 20 pers till 50-60 pers beroende på, men de flesta kommer in och stannar 10 minuter, en kvart och så går de igen. Och sen så är det några som går in och så hänger de här i flera timmar hela uppetiden i stort sett och spelar FIFA eller sitter och tjötar och sådär. Och många som inte har som har sina barn med sig till exempel och inte vill sitta. De kanske bara kommer hit och så, för de gör sitt och sen går de. Ja, nej, men det är ju många, om man inte vill sitta på Whoopsie och med sina småbarn där så hänger de här istället och då kan barnen leka och några spelar FIFA, några spelar, det är inte så många barn faktiskt som spelar på arkadspelet. Det är mest nostalgivuxna. Det är som gammal spel. Ja, precis. Som på båtarna. Så. Med spakar och knappar. Ja. Men fotboll brukar vara populärt också. Ja. Ibland när vi kommer ihåg det så gör vi kaffe och då är det alltid gratis. Det är inte alltid vi kommer ihåg att göra det. Men man får gärna säga till om man vill ha kaffe så brygger vi kaffe. Kommer innan och bara kaffe. Ja, precis. Nej, men det är jätteolika. Ibland kan man öppet innan match och det är knappt någon här. Och nästa match så kommer det liksom hur mycket som helst. Det är och framförallt sista timman som vi är öppet innan match. Då brukar det strömma till för då brukar folk liksom vara ute och röra sig på väg till match. Liksom. Då tittar de in. Ja, för som sagt, jag har ju alltid tiden att vara här innan matchdagen. För jag är ju alltid på arenan, vad blir det, 1,5 timme innan match. Är jag alltid på arenan. Precis. Vi kan titta förbi en snabbis tidigare, för vi brukar ändå öppna öppet kanske 3 timmar innan match. Ja. Kan ta det på vägen någon gång. Ja, någon gång. Ja. Men efter matchen, brukar ni gå någonstans då?
Det är väldigt olika. Många går ju till Whoopsy. En del går ner till Kvilletorget, en del går upp hit på hyllan. Så det är lite olika faktiskt. Men Whoopsy är ju våran hemmapub. Ja. Så dit är det många som... Ja, just det. Det är utservering. Precis. Ja. Det är ju väldigt trevligt. Och det gör väldigt gott att vi har jättebra samarbete med Whoopsy och även med Nicolinas. Så att vi liksom... Det blir ett jättefint torghäng när vi har öppet liksom, och framförallt när vi grillar liksom, och så, att det kommer mycket folk och det är många som inte hade tänkt att stanna till här, men så bara, det finns korv, vi köper en kombö och så blir de kvar här och så går man in och tittar lite och så, att det blir liksom ett, det händer någonting på torget, för det är väldigt, väldigt dött annars. Hur ser en bortamatch ut för er? Jag har skrivit bortamatch plus, hur ser matchdagen ut för er? Bortamatcher brukar vi ha öppet tills bussarna går. Ja. Och det är ju getingarna som styr bussarna. Ja. Men då, eftersom bussarna nu har samlingsplats här, så brukar vi ha öppet för... det är ganska många som vill komma in och köpa framförallt halsdukar och sånt innan man ska iväg på bortamatch. Saker som är lätt att ta på sig liksom. Man kanske lämnar sin egen halsduk hemma och så köper man en ny innan man ska åka iväg liksom. Mm. Så vi har alltid, försöker alltid öppet inför bortamatch också. Och är det ingen, de som inte ska åka på bortamatch går ju oftast över sen till Whoopsy och kollar på den där. Så... alla matcher, för herrarna pratar jag nu, har vi öppet. Vi har haft öppet för vissa dammatcher också. Men vilken bortamatch tycker du är roligast att åka till? Inte till fastlandet i alla fall, för det är bara ångest. Jag tycker bäst om bortamatcherna som är inte för långt bort, men ändå så här, ja, men kanske en och en halv, två timmar med buss. Ja, de får ju ändå vara någon timme i alla fall. Ja, precis. Så det inte blir jättekort. Varberg, Halmstad, alltså så här, den Falkenberg, den Trollhättan var kul. Ja. Jag brukade åka till Stockholm och sådana resor, 3 timmar i buss, eller 5 timmar. Jag har åkt en gång med buss, och det gör jag nog inte om igen, för det var lite för långt för min del. Däremot åkte jag när vi förlorade guldet i kuppen under corona, när vi bara fick åka 20 supportrar. Och då var vi 20 supportrar då, 10 stycken som hade anmält oss som blev dragna och fick köpa biljetter. Och så fick man fick köpa 2 biljetter då, så vi var 20 supportrar som åkte. Och då ingick tågbiljett och det var perfekt. Sen var det en skitförlust. Och sen åka hem med tåget efter den, det var inte kul. Men, nej, det är inte kul. Men själva resan var, det var jättekul. Då är det ju perfekt, så jag föredrar att, alltså ett tåg är kul att åka. Buss inte lika roligt. Nej. Men du föredrar att komma när det är typ, ja, Varberg, Halmstad. Ja, men precis, de här som är liksom max 3 timmar bort. Ja. Det är lite lagom. I alla fall för barnfamiljen. Ja, precis. Men annars de här små som nu Jonsered ska bli skitkul. Ja, just det där, det är dit också. Ja. Svenska kuppen. Kuppen, ja. Drottningen. Och den kommer Bicicletas styra upp så att det blir cykeltur från Getingtorget till Jonsereds matchen. Hur länge tar det av att cykla? Ingen aning, jag cyklar inte så långt. Var ligger Jonsered? Utanför Partille. Ja, just det. Så det är nog inte så långt. Det kanske tar en halvtimme, 45 minuter. Ja. Men de kommer nog ta en slörull dit när man cyklar lite långsamt. Ja.
De får starta i många timmar innan. Ja, precis. Det kanske blir något stopp på vägen också, jag vet inte. Men det blir kul. Så det är bara att hålla utkik efter information. Det kommer alltid ut på mail om man är medlem och Instagram, Facebook. Inte på Twitter. Och förutom detta så brukar det alltid komma på Instagram. Precis, när det händer någonting och när vi är öppet och sådär. Så att följ Getingtorget på sådana saker så får ni information. Och är det någon som vill man liksom bara vara med och hjälpa till med någonting så är det jättevälkommet. Det är bara att höra av sig liksom. Ja. Okej. Du får välja varsin spelare du tycker varit bäst i biblioteken. I år eller? Säg i år då. Börja i år. Jag älskar ju Peter, va? Ja. Han har haft sina missar, men jag... Men och Sadik har ju varit helt överlägsen också. Som har gått nu. Ja, precis. Med stor sorg. Jag han träffade honom när vi mötte upp dem när han kom från Aberdeen. Från Aberdeen, ja. Ta en selfie och en kram innan han gick. Men så att jag är ändå... Peter ligger mig väldigt varmt i hjärtat. Och, men jag ska nog säga Sarik ändå. Ja. Vilka borta supportrar är jobbigaste du tycker ni du? IFK. Lättklart. De är säkert. Ja, det tycker jag. Även på arenan också, eller under också. Ja, framför allt i borta derbyn är de ju pain in the ass alltså. Mm. Älvsborg är inte roliga heller. Men Älvsborg känns ändå, just de har ju det, men de känns ändå lite snällare. Det finns ett gäng älvsborgare som gärna ligger i bakhåll och sånt när man kommer från match. Ja. Vilka supportrar är bäst tycker du? Vilka supportrar som är bäst? Ja. Den är så. Men det är svårt. Men vad hade vi? Jag funderar på vart jag själv har haft trevligast med liksom med andra supportrar. Ja. På många ställen träffar vi inte så himla många supportrar för att man åker direkt till arenan och så åker ni hem igen sen liksom. Men här då? När den kommer hit till Bravida, då träffar väl ni väl mer kanske? Ja. Eller? Degerfors tycker jag ändå är ganska trevliga. Ja. Nu var det i och för sig rätt stökigt när de var här senast, rödklädda. Ja. Men överlag så är ändå Degerfors trevliga, tycker jag. Nu när vi är i Europa League, vad skulle du säga om den här utvecklingen genom åren? Du som har följt biblioteken hela tiden. Alltså utvecklingen är helt fantastisk. Det är ju enormt. Jag tycker fortfarande att det är lite svårt att smälta att det är så mycket folk. Och jag tycker inte heller att än så länge, för det är klart att det ökade markant efter SM-guldet. Men jag tycker inte att det verkar som att det är på väg ner igen, utan att det är liksom, det gick stadigt uppåt och håller sig där. Nu har det bara gått ett år. Kan det bli mer?
Ja, absolut. Och nu i Europa, liksom. Det intresset ökar ju av det också, och det går bra för både damerna och herrarna. Så att det är liksom, intresset ökar hela tiden. Men jag vet inte hur ni känner, för det är ju inte folk som skriver, det är väl inga som skriver, hej, kan jag bli, får jag bli Häckens supporter, men kan se det, hur kommer de, hur kommer det sig? Jag vet inte. Det var ju två stycken IFK-are som var här och lämnade in sina blåvita halsdukar och fick Häcken halsdukar istället. Blev de Häcken utvarta då eller? Men det var också så här, det är tydligt liksom, det har varit ett missnöje länge i IFK bland många supportrar, och det gick skit för dem under lång tid. Och det är inte heller någonting som bara kommer på en dag liksom, att folk tröttnar, utan det är mer så här, man har tyckt att det har liksom gått sakta men säkert neråt, och till slut så bara så här, jag skiter i det här nu, och så har man redan börjat titta sig om efter ett andra lag liksom, och då la Robin Hed upp ett upprop till alla IFK. Det var två stycken som kom och lämnade in sina halsdukar då. Så kan man också göra. Så kom hit ni som hejar på andra lag, så får ni Häcken halsdukar. Precis, lämna in er gamla halsduk, så får ni en ny. Men det tror jag ändå att det kommer, att det går så nu. Ja, jag tror det, för det, har det gått, även om vi skulle backa lite i supporterantal, och framförallt folk som kommer till matcher och sådär, så har vi ändå tagit ett sånt jättekliv upp på kort tid nu, så att vi kommer aldrig komma tillbaka till det lilla. Så att det är liksom kanske två steg fram, ett steg bak. Och så hamnar vi någonstans däremellan liksom. Och sen så kanske det kommer ytterligare något guld någonstans, och då ökar vi igen, och så kanske det backar lite, men vi går fortfarande framåt liksom. Så att vi kommer öka stadigt, tror jag. För jag måste ändå säga att jag som har jobbat i Häcken i några år nu, det är ju så att, för det var ju roligt där efter vi vann SM-guld. För innan SM-guldet, då såg jag några som ville följa mig på Instagram. Men sen SM-guldet kom, kryllade jag bara. Fast det är ju taskigt. Hela tiden. Oj, vad konstigt. Ja. Instagram, alltså, det är farligt. Ja. Så på kvällen fick jag jättemånga på vaken och dagen efter och allting. Ja. Men det var ändå roligt. Ja. Men hur känns det för dig? Alltså efter matcherna, för du är ju ändå på plan efter matcherna. Ja. Är vi bra supportrar eller? Jo, alltså, ni är bra, men man vill ju såklart att det ska bli fler. Ja. Men det är roligt, ni peppar ju på och ni har lärt, eller vi har lärt varandra, vi ska göra en kullerbytta. Precis. Jag tänkte det, vad fan utmana Peter och säger jag kunde bryta, men bara nej tack, det är ju, då vrider jag nacken av mig. Ja, nej, det vi skulle kunna göra det om du hade varit bra, men om du är osäker att du skadade dig så gör vi inte. Jag får göra det i soffan i så fall. Känner ni några som hejar på IFK som ni retar mycket? Tänkte för vi är närmaste rivalen.
Jag känner jättemånga IFK-are. Mm. Och jag kan ibland gnabbas lite med dem. Men det är, jag gillar egentligen inte det, för det är jag säger. Jag tycker inte det. Du får något tillbaka. Ja, men och det grejen är att jag har fått så himla mycket skit från IFK-are innan. Mm. Så jag kan ge, jag har liksom, jag ligger på plus. Jag kan ge igen. Och det känns fine. Men jag gillar egentligen inte det här laggnabbandets liksom så här. Det är inte, det är inte min grej. Jag tycker det är mycket roligare att prata fotboll i så fall från olika synvinklar och inte bara så här reta varandra liksom. Mm. Så jag kan ibland gnabbas, men då är det mest för att jag har fått så mycket skit innan. Mm. Så nu när jag har, nu när jag har något på fötterna så kan jag retas tillbaka. Nu är detta typ en sån fråga som jag ställer fast något annat ord. Innan vi slutar här, hur tror du att resan med bollklubben kommer gå i framtiden? Det ser ljust ut. Ja. Det ser mycket ljust ut. Det är bra. Ja. Även fast vi kanske har ställt en fråga någon gång. Ja. Men om du hade sagt något ord till Häckens, något ord till de som tittar nu, som följer kanalen, som inte kan köra på IFK, eller Häcken menar. Mm. Häcken menar, vad skulle du, vad skulle du säga att de måste göra? Oj. Vad svårt. Vad ska de göra? Nej, du får hitta på något annat, men men om hur vi kan locka. Hur vi ska locka folk till Häcken. Ja. Vi kan ju börja med alla er som bor på Hisingen och inte håller på Häcken. Kom över till oss. Det är svinkul. Jag vill igen lyfta den här alltså det är, vi är trots allt fortfarande en ganska liten klubb och med få supportrar som inte fyller upp lika mycket som andra lag gör. Men till våran fördel så är det också fortfarande väldigt så här, ja men det är alltid bra stämning och vi håller ihop liksom. Alla är välkomna. Det är punk och lyssnar och vara Häcken. Vad sa du? Det är punk och vara Häcken supporter. Punk, lyssnar mycket på punk. Ja. Alla gör det. Ja men Oskar, ni får den också, hänga upp den. Ja. Så kan alla supportare ju se. Perfekt. Kolla vad jag har gjort. Perfekt, det ska jag göra. Ja. Jag ska skicka till alla i våran chattgrupp. Ja, gör det. Kolla tack vad ni gick miste om. Och så får du, och så får du säga att det är de när jag skickade, varför kom ni inte? Exakt. Ja men då ses vi. Det gör vi. På någon match eller något. Jajamän. Hej. Hejdå. Hoppas ni gillade den här intervjun, så glöm inte att likea och subscriba.